hem från skolan och mina kläder är helt pisseblöta och mitt hår, det ser ut som jag har duschat på riktigt. Nej, på låtsas. Och såklart en väska, så jag fick ha min iPad som ett jävla paraply. Och den är typ vattenskadad nu. Men så här kan jag inte sitta och göra en video, så be right back. Ta-da! Jag tog då av mig byxorna. Of course, my horse. Och så ser jag att inne så står det Tuesday. Passande! Jävligt Johanna nu, men jag skulle ha ett stativ till kameran. Stativ? Mm. När jag ställde upp så här böcker för att ha den på, så hittade jag inte mindre än den här boken. Alltså, what the fuck? Såg jag i syne, eller stod det just Snorre? Snorre? Perverst! I alla fall, den här videon tänkte bli en typ av postvideo, för jag har nämligen blivit sponsrad av roligapilar.se. Det kom ett, det här stora paketet till mig idag. Det skulle komma för en vecka sen, men posten klantade till sig eller någonting, så det kommer en vecka för sen. I alla fall, vi får väl ta och öppna och se vad som finns inuti. Jävlar i helvete. Nu är det så att jag gillar inte att ta det lugnt, så don't clogging on me. Varför gör det så där jävla ljud? Man blir ju skräckslagen. Nu vet jag inte vad fan händer. We wanna do drugs. Smoke we get drunk. Jag har då nämligen fått en popcornmaskin. Det kanske inte bara är så kul att bara visa den liksom, så därför tänkte jag testa den då. Och min pappa, han äter popcorn varje dag. Kanske syns. Nej, men han äter såhär popcorn till frukost, till middag, till eftermiddag. Till eftermiddag, what the fuck? Och han äter det varje dag och han äter det hela sitt liv typ. Så han ska då mail. Han ska då prova den här, de här popcornna, och så får vi se vad han tycker. Så det kan ju bli kul. Man vet ju aldrig. Men först och främst kanske jag ska öppna den och visa den. Alltså, det här är ju första monteringen, hur fan ska jag få upp det här? Men vi får väl helt försöka oss fram. I don't wanna hear a lot now. Aj! Den här grejen ska väl sitta någonstans. Obviously. Och bubbelplast. Alltså, nu är ju den stora frågan, är man bäst eller är man bäst? Det behövs inte, tack, tack, tack. Har jag då monterat den här, aka typ så här på två delar, och här är kontakten om någon bryr sig. Nu ska vi då helt enkelt testa den, och sen ska min pappa testa popcornen. Så häng med, bit ihop och häng med här. Yeah, you never said a word you didn't. Jag provar med det här för första gången. Inte en aning om hur det funkar. Hur känns det då? Jo, det känns väldigt bra. Är det någon som älskar popcorn i livet så är det jag. Fungerar den här popcornmaskinen som den ska, så kommer jag använda den jättemycket. Du är fan 55 år och du har voice crack. Det låter som din mål. Nu har jag sagt om jag är ung. Men det är väl bra det när man är ung. Ungdomliga grejer. Jag har ätit popcorn ända sedan jag var 5 år. Det fanns det ens när du var 5 år? Ja, då fanns det såna här 50-örespåsar. Små påsar man gick och köpte när man var liten. Och sen nu... Okej. Nu kommer det! Ja, det börjar poppa nu. Det är spännande. Titta, nu börjar det komma. Kanske jag hällde in ett lite frö, men jag vill gärna poppa. Ja. Men här, första popcornet. Det tar jag. Första popcornet med maskinen. Hur kommer alla in? Stäng av nu. Varför du misslyckas? Stäng av nu. Okej, nu ska vi då prova popcornen.
Och vissa av oss har redan provat. Jag har ätit lite, ja. Och jag kan säga det att när man hade saltat på dem så var de väldigt goda. Det var ett väldigt bekvämt sätt att göra popcorn på också. Du tar det värsta allvarligt. Alltså det är inte det. Alltså det är små som kollar på mig. Så, ja. Min håll är inte riktigt så här gamling. Jag är väldigt bekvämt. Du kan säga, ja, det var bra. Ja, det var bra. Det var chillset. Det var chillet. Eller vad ska jag säga? Nej, inga kryddor. Det var chili. Nej. Nu provar vi. Mm. Mm. Men de var jättegoda. Och jag länkar här i beskrivningen. Och pappa, kan inte du skaffa en YouTube-kanal? Jo, det kanske jag kan. Det vet jag inte. Man vet aldrig. Det kan gilla. Ifall du vill att han ska skaffa en YouTube-kanal. Jag kan skaffa en, man vet aldrig. Jag kommer inte kolla på videos i alla fall. Det orkar jag inte. Man skämmig. Då är man skämmig. Nej. Okej, hejdå! Hejdå!